Let's go longer and longer on the bridge. Don't fall down. Not there. Not there. Let's go. Let's do this. Yes. Ok, så skal vi gjøre en litt rolig gøy, tror jeg. Vi skal kjøre rysk rullett med flugsmeller, tenkte jeg si. Rottfeller, ja. Og det går til så at han snurrer, og så skal jeg kjøre inn handen. Og sen er det 50-50 sjans da om han dør eller ikke. Ska vi se, ska jag... Nu är det två laddare. Vi börjar med att köra med två laddare och filmar den sen. Nej, inte. Eller det börjar, ja, vi får inte bara. Men ja, börjar med två laddare och sen går vi upp till tre laddare helt enkelt. Ja. Det är... Ja. Det här kommer göra så knullont så det är... Okej. Jag snurrar då. Ja, snurrar. Den var det. Nu måste jag köra in den nu alltså. Ja. Ja, kör. Åh, fy fan, vänta. Fuck mig, jag är sin kong, jag blir. Gjorde du? Nej, alltså. Nej, säkert. Är du redo? Ja. Är du klar? Mm. Se din nästa stopp. Är det bra så? Ja, det är bra. Jag gjorde ju fel först. Nu kör vi igen. Vad rött vart det var. Okej. Nästa tills. Ja. Är det bra eller? Ja. Skönt, skönt. Ah, det kändes fan som att man bröt vinket i alla fall. Kapsar du? Okej. Ah, näst. Det var så. Ja. Aj, fan! Jag ska bara ladda mig. Och vinnaren, Osta. Ja, men... Åh, oh, shit. Oh, jävla flygdunge, oh. Alltså. Fan. Två bommar. Två bommar, okej. Okay. Jag tar fan vänsterarmen nu, alltså. Okej. Okay. Eller vänta. Nej, jag börjar donna bort i fingrarna här. Så kör vi där. Ja, det är bra. Är det bra? Ja. Yes. Yes. Ladda en mer nu, eller? Fan, jag tog med lite bärs då, Martin. Mm. Så jag på en... Satt med mig fler, då. På en tisdag. Mm. Oh, shit, nu är det magen, alltså. Oh, jävlar, vilken spin jag hittar. Japp. Ja. Oh, shit. Oh, shit. Jag trodde jag var okej, alltså. Jag har jävla dåliga rottfällor, alltså. Ah, fuck! Testa att köra ballen innan. Nej, inte helvete. Ja, alltså, den där gjorde ont, va? Jag tror, ja, den där gjorde jävligt ont. Snus. Har du snurrat den? Ja, nej. Nej, inte snus. Vet du vad vi gör på Andreas när han kommer där? Nej. Vi laddar en massa rottfällor, så kastar vi dem på honom.
Ja. Är det bra där? Bra där. Fan! Rakt på naglarna alltså. Shit. Rakt på naglarna. Ja. Tur det finns alkohol och dölja smärtan. Okej. Ja. Ja. Ah, fy fan. Den där. Fan vilka dåliga råttor. Jag kände att den var laddad. Ja. Fan vilka dåliga råttor. Jag fattar inte hur råttor kan utlösa dem där. Nej, det är inte fast att slå på en misshandel. Nu börjar det kännas alltså. Ah shit. Och det är helt röd alltså. Jävlar. Jag kan knappt böja fingret alltså. Typ som jag håller på med blodblås. Ska vi köra en gång till då bara? Ja, sista. Jävlar. Jag står över nu fan alltså. Ja, det var kul. Super fun time. Så måste vi bara tillägga att våra nya singel på Spotify finns i kommentarerna. Amen. Vi ses och hörs i nästa video. Ha det bra där ute. Jag är kristen.